det är ju att få be om ursäkt, det var lite fel där, men en power är det som ska sjunga och då blir det den svenska nationalsången. Varsågoda. Med spakarna här, men då ska vi förbättra det hela och presentera här Annalise Akta som jag hoppas ska kunna läsa av den holländska lagusten. This is the team for the Netherlands. Number one, Hugo Langelaan. Number two, Ben Stu. Number three, Alexander Barendrecht. Number four, Bart-Jan Romein. Number 5, Mark Wokke. Number 6, Dirk Danen. Number 7, Robin Kok. Number 8, Tom Altink. Number 9, Amir Rademaker. Number 10, Storm Carroll. Number 11, Janne Spijenburg. Number 12, Alex Povel. Number 13, Quinten Koster. Number 14, Norbertio Mambo. Number 15, Captain Leon Koenen. Number 16, Tony Ilston. Number 17, Georgi Tchikitschvili. Number 18, Krijn Twicht. 19, Johannes Boelrijk. Number 20, Erik Wijten. Number 21, Arton Pietersen. Number 22, Konrad van der Klauw. And number 23, Roberto Warmerdam. Då tackar vi Annelies för det och då ska vi väl ta lite snabbt också den svenska uppställningen och den tar vi på svenska också. Nummer 1, Lars Tunestål. Nummer 2, James Derbyshire. Nummer 3, Mark Burridge. Nummer 4, Jonas Sängler. Nummer 5, Oscar Larsson. Nummer 6, Sean Burke. Nummer 7, Sammy Paulson. Nummer 8, Andreas Nilsenius. Nummer 9, Fredrik Ensta. Nummer 10, Tim Johansson. Nummer 11, Robin Fransson. Nummer 12, Dustin Eaton. Nummer 14, Matt Mitchell. Nummer 15, Ian Gollan. Nummer 16, Joshua Michael Brown. Nummer 17, Alexander Johansson. Nummer 18, Dan Taffin. Nummer 19, Daniel Chamberlain. Nummer 20, Sebastian Nockman. Nummer 21, Måns Derk. Nummer 23 blir Jimmy Risanen och nummer 22 är Bobby Neire. Yeah. I'm so sorry. Hey, det är lugnt. Men det var bra att de kom med så jag kunde liksom...
Och rätt högt också. Så ett försök upp på högerkanten och 0-5 därmed till gästande Nederländerna. Tiden var alltså 3,5 minuter ungefär och nu kommer en spark. Alltså till gästande Nederländerna. Touchlinjerna eller sidolinjerna är naturligtvis en bra extra spelare i ett sånt där tillfälle. Svensk inkast och djup i backlinjen. Här kommer bollen. En kort fördel där därför att det var en touch framåt. Och nu kommer då en av de väldigt speciella tillfällena i just rugby. Man sätter igång spelet med en klubba. Go!
Nederländerna hade alltså en straffspark och den får man sparka direkt ut och får då också ett eget inkast från sidolinjen. Det som på rugbyspråk kallas för line out. Sverige har alltså bollen. Kommer till en fas nummer 2. Sverige har fortfarande bollen och där är man på väg in i ytterligare en breakdown. Här gången tyckte domaren att det var dags för Sverige att få lite andrum och spela bollen för en straff. Det fanns naturligtvis ett felsteg där ifrån Nederländernas spelare. Förmodligen så hade man gått lite offside eller inte släppt upp bollen. Thank you.
fast i kronan innebar att man stod beredda att anföra. Men nu blev han felaktigt stoppade och därför så slår Sverige ifrån sig bollen då upp till en line-out lite högre upp i banan. Så vi ser vad domaren bestämmer att det ska vara, men de tycks vara överens. Svenskt inkast igen, det innebär att man står med djup. Och som ni ser så står Nederländerna på rak linje här för att så snabbt som möjligt kunna gå upp och försvara sig. Det första breakdown som vanns där och när man in i fas nummer 2. Och här kommer bollen. Ja, där såg ni då det som kan hända när man slår en pant iväg på det viset. Att den går direkt ut och dras inkastet ner till platsen var informationssparken skedde. Och nu försöker lagen ta om här hur den är kastad. Snyggt lyft igen. Sverige sätter in bollen. Nederländerna började trycka för tidigt. En svensk frispark var det där. Då har man vunnit 7-8 meter, nu kommer bollen. Första breakdown, Sverige har bollen, ut igen. Så får man alltså inte passa bollen framåt, vilket innebär att den som är framför bollen alltid är offside. Och då uppstår ett antal offside-linjer som domarna ser bäst hur de ska skötas och hur de ska dömas. I det här fallet så blir det alltså en svensk möjlighet att reducera. En straff kan ge 3 poäng och nu är det tyst så att han får en chans att sparka. Come on.
assisterande domarna höjer sina flaggor och domaren blåser i pipan. Det betyder att nu är sändningen 3-5 till gästerna. Domaren har alltså avvaktat en straff till nederländerna. Och eftersom den svensk här nu då, som har fått en blessyren skada måste, och den måste åtgärdas precis i linje med där nederländerna ska spela, så avvaktar man tills man har fått undan då den som är skadad. We put Bobby on the wing. Perry goes to 9. Alltså 3-8 till gästande nederländerna. Det ni såg var också ett så kallat blodbyte. Det låter ju mer dramatiskt än vad det är, men Bladbin står nu en svensk och Bobby Navi är inne istället för honom under tiden. Man får lite blöda när man är på plan. Man får inte vara blödig heller, men det är en annan sak. Ytterligare en sån här specifik situation för rugbyn.
amerikanska kommentatorer brukar förvåna säga, titta, där ligger en skadad människa och de fortsätter spela. Yeah, if it's okay, yeah. Keep body off. Så ja, då byter man tillbaka. Sant. I så fall så är det ett snällt straff han utdömer. Prova igen. Vid bollen, alltså Sverige, det innebär att Nederländerna står på långt upp för att kunna möta ett eventuellt svenskt anfall. Det är förskräckligt med alerta domare som hinner med att se allting. Det var alltså ett litet lätt framåtpass från svensk sida och Orange. Ljuset Orange. Alltså Nederländerna får bollen. Come on!
Ytterligare ett försök, den här gången på vänsterkanten, relativt långt ut. Ställningen nu 3-13 till gästerna. Naturligtvis en spark som var värd att applådera. Så vi är 15 till medlemmarna. Thank you.
Krumma och svensk insättning. Tittar ni lite noga på den närmsta domaren här, så markerar han var någonstans medlemmarna får stå. Första i spelet. Men där har vi en... Tog alltså våra vänner medlemmar över bollen. Och där får han en snyggt. Här kommer en stark kedja framåt. Fortfarande bollen. Snyggt utspel. Återigen en offside. Här får Sverige en möjlighet att sparka mot mål igen. Straffar kan som bekant ge 3 poäng. Och då ska vi försöka vara tysta så att den svenska spelaren där får sparka in bollen. Till gästande nederlära. Kom upp, Nederland! Kom upp! Come on!
couldn't see it. Bollen sänds fortfarande. Tredje fasen är påbörjad. Knappt 2 minuter kvar alltså. Cirka minuten kvar, svenskt inkast. Och där har en snygg nedtagning. Sverige försöker alltså gå ytterligare en straffspark. Det skulle kunna göra resultatet till 9-15. Men 6-poängsledning innebär att man kan vända på det här. Det är bara ett försök och en conversion. Men du vet om du kör.
Dessvärre så missade den sparken. Eller domarna dömde inte ens från Indien. Ställningen är alltså i halvtid 6:15 till gästerna. Och nu får vi då en liten paus och vi kommer att se när de kommer in, så att det är inte några större problem med den saken. Däremot så finns det ju mer saker att förtälja. Yes, I can hear you.
Och då var den med alltså timeout. För att den här skadan skulle fixas till. Mons comes in and becomes set up. Dave, can you tell Michael you want to make two changes? We want Bobby on the wing for the half. We want Oscar for Daniel Towers, and then we want Mons for Andreas, and Sammy goes to eight. Now we're putting on Mons for Andreas. We're putting on Towers for Oscar. We're putting on Bobby for Matt. Now for Oscar. Och efter lite gratulationer så vaknar vi upp till att ställningen är 6-20. Ytterligare ett försök alltså lagt ut av medlemmarna. Mons för Andreas. Ytterligare två poäng där alltså. Gästerna leder alltså med 6
22. Och som ni ser så sker det lite byten här och vi har ingen som kan rapportera om i och för sig vilka det är, men ni kanske kan räkna själva. Gästerna som leder, men det här ser ju lovande ut och det var bra spel på många händer där. Den andra vill ha vatten och så vill sparkaren ha tid. Thank you.
Leinert, alltså vid 22 meters linjen, och det är Nederländerna som kastar in. Och de lyckas återigen lyfta en spelare som kan fånga ner bollen. Thank you.
Snabbt uppe och tacklar ner och man fick också en straff. Fransen tyckte inte domaren om, så att han ville ha igång spelet så fort som möjligt. Svensk inkast. Snyggt nedtagning. Här kommer Tim. Alltså till våra gäster, och på det här kan det följa en spark. Med lite tur så blir det 18-22 och läget är betydligt närmare. Spelna, det är bara ett kommenterat försök. Det är väl inte för mycket begärt. Snygg nedtagning. Thank you.
message to Perry to be a bit more relaxed with his set class, so a couple of times he's a little bit high. Just a bit more relaxed. Alltså. Och för första gången svensk ledning. Och tiden var 62 minuter. Så bollen in mellan Hägg och Syrén där vi uppenbarligen har fått en ganska för stor sköldknäpp. Det är väl bara väl för oss som står på läktarna. Thank you.
23-25 för gästerna Nederländerna. Det är alltså 9 minuter kvar. Thank you.
again. You want Josh on now or? Biv. Here's my good. Kona alltså och Sverige med bollen. Men jag ska vara 22 meter in. Come on!
De tror att de kan reda ut den här situationen på det sättet. Sverige har hög markeringslinje och är beredda att tacka ut. Assistent har noterat att det ska läggas till lite tid. Thank you.
Sverige som lyckades ganska mycket Sverige här i slutet. Utan matchen slutar 23-25. Och vi ser också att det är många slagna hjältar här som har verkligen har tagit ut sig. Och det ska vi naturligtvis tacka dem för. Det här blev ju en oväntad upplösning.